Hej och välkommen tillbaka till kanalen och en ny video. Den här videon ska handla om bogvisiret och om bärgningen av bogvisiret. Dagarna efter katastrofen den 3-4 oktober träffades den internationella haverikommissionen i Åbo och då bestämde man att man skulle söka efter bogvisiret. Men dagarna innan hade man filmat stora delar av vraket och då framförallt förskeppet. Och när man hade gjort det och tittat på filmerna så stod det klart att bogvisiret inte längre satt på plats. Och för att leta efter bogvisiret så användes 2 stycken fartyg. Det var det finska fartyget Torsas och det estniska kustbevakningsfartyget Eva 200. Den 18 oktober 1994 hittades visiret ungefär 1 nautisk mil väster om vraket och 1 nautisk mil är ungefär 1852 meter. Och samma dag filmade man visiret och den filmen finns nu tillgänglig på Riksarkivet. Filmen är ungefär 2,5 timmar lång, men i den här videon så har jag bara tagit med det jag tycker är viktigast. Och vill du se hela filmen så lägger jag en länk till Riksarkivet här under. När visiret hittades så stod det upp och ner på botten, en aning nedsjunket i bottenleran. Och så här ser delar av den filmen ut. Då är vi alltså nere vid visiret och vi är längst fram på det. AJ står för Rederi AB Sally och det var ju de som beställde fartyget 1979 och tog emot det 1980 då, och fartyget byggdes ju för Finlandstrafiken, alltså Stockholm, Mariehamn, Åbo. Och nu fortsätter kameran då upp längs med den här intryckningen som finns på visirets högra sida, eller alltså styrbordssidan. En ganska omfattande intryckning som har orsakats av bulben. Till vänster här syns det lite ljusgråa fält och de är egentligen blå. Det kommer senare igen då, men det är alltså blå bottenfärg från fartygets bulbstäv. Och uppåt i bild blir ju alltid neråt på bogvisiret, kan vara bra att känna till. Och det här mörka här är ju mörkblått då, alltså bottenfärgen på fartyget. Så nu börjar vi komma längst ner på bogvisiret. Och skadan har vi här till vänster, eller rakt fram i bild nu. Där dyker skadan upp igen, så den här intryckningsskadan fortsätter ju hela vägen ner, kan man säga då, till botten på visiret. Och nu är vi vid botten. Det här är den här U-formade skadan, eller hur man ska beskriva den. Och när man kommer närmare här ser man att det är en del som har tryckts in då. Och den här skadan skulle jag säga kommer från bulbens ovansida. Där sitter det någonting som på engelska kallas för stem post. Jag vet inte exakt hur man ska översätta det till svenska. Den är lite kantig och skulle jag nog säga matchar den här skadan på ett ganska tydligt sätt. Och under någon del av förloppet med visiret så har det slagit i den här stem posten då och fått den här skadan. Nu är det färg, så nu ser man den blåa bottenfärgen då. Här har vi mycket mera blått. Och det är från det här området som Focus Estonia tog sina metallbitar för analys. Kameran kommer snart att fortsätta runt så man kommer att få se hur skadan ser ut ovanifrån då. Då är det ju hela visirets bottenplatta som filmas. Nu kommer vi runt och här till vänster har vi visirets bottenplatta. Så här ser skadan ut ovanifrån då. Här har vi en av balkarna, tvärgående balkarna längst ner på bogvisiret, och det som är lite böjt och trasigt här nu, det är ju bottenplattan då.
Och rakt fram här i mitten av bilden nu kan man säga är en rektangulär form och det var där styrkonan gick in som guidade visiret rätt när det stängdes. Till vänster i bilden har vi faktiskt Atlantlåsöglan också, den som satt på bogvisiret. Den är bortskuren nu från visiret. Men den finns dokumenterad i haverikommissionens rapport. Så det är skadan då från andra hållet. Här har vi en bild uppe nu till vänster så syns Atlantlåsöglan då. Nu kommer vi närmare. Där syns en bättre bild på den. Nu är vi tillbaka då längst ner och längst fram på bogvisiret. Man ser att det är en del skador som fortsätter så att säga neråt eller som det blir uppåt på bogvisiret då. Och nu fortsätter kameran då neråt mot botten igen, alltså i överkant av visiret. Nu är vi tillbaka och ser lite skrapmärken och annat. Strax kommer vi att se lite blå färg också. Här börjar det komma lite, det var lite blå färg där. Här ser vi tydligare blå färg då rakt precis i mitten av bilden nu så syns den här blå färgen som härrör från bulben då. Bovisir filmas ju väldigt noggrant. Som sagt så är den här filmen 2,5 timme lång och den finns på Riksarkivet, men man filmar ju samma delar flera gånger så jag tänkte att jag har bara tagit med vissa delar nu. Nu är vi på visirets baksida, eller man ska säga den sidan som låg mot fartyget. Och här är en ficka där en av styrpyramiderna skulle gå in när visiret stängdes. Och här till höger har vi babords hydraulcylinder.
Den är ju indragen fortfarande. Den slets förmodligen ganska snabbt loss från sitt fäste när visiret slogs upp. Och här ser man delar av infästningen i skrovet. Så den slet med sig en del av det när den slets ur. Här har vi styrbords låsöra, eller där låsörat var placerat, där det satt. Båda låsörarna sitter ju kvar på vraket och de har ju slitits ur bogvisiret och här är resterna, eller så här såg det ut där låsörat har suttit. Nu är vi på visirets styrbordssida och här har relingen böjts ut väldigt mycket av någon anledning, så den pekar liksom rakt ut. Och det är väl en skada som har uppkommit när visiret föll av då. Vi vet ju också att styrbords hydraulcylinder är utdragen, så att hydraulcylindern var väl den delen som satt kvar längst. Och här är styrbords hydraulcylinder och som man ser här så ligger ju visiret delvis nere i bottenslammet i leran. Det är ju ganska mycket lera som ligger på visirarmarna och sånt där. Och när man skulle bärga det här så var det ju väldigt mycket lera inuti visiret som gjorde att det blev mycket tyngre. Visiret väger ju mellan 50 och 60 ton, men det vägde nästan det dubbla när man skulle bärga det. Så det var precis att kranen lyckades lyfta det. För det är ju fullt med lera och vatten då. Men det kan man läsa om i den här boken Nordisk kriminalkrönika från 1997 om man är intresserad av det. Och det där som syns nu är ju fästet i det är styrbordsfäste till styrbords hydraulcylinder då, som sitter fast på gångjärnsarmarna. Här ser man daktryskottet och en del av det. Det var det jag tänkte visa från den här filmen då med bogvisiret. Visiret bärgades den 18 november och fartyget som bärgade visiret var det finska fartyget Nordica. Och Nordica fick assistans av det svenska fartyget Furusund. Furusunds uppgift var att guida Nordica rätt med hjälp av en ROV. Och man skulle lyfta visiret med hjälp av 4 stycken kraftiga krokar. De här krokarna skulle man då fästa i en av visirets tvärgående balkar. Som sagt så stod ju visiret upp och ner så att man kunde komma åt de där balkarna relativt lätt. Först gjordes det faktiskt 2 stycken misslyckade försök. Krokarna var helt enkelt för stora så man var tvungen att justera dem. Det tredje försöket att lyfta visiret lyckades även fast man blev störd av helikoptrar med reporter och annat. Så man fick upp visiret. Och när visiret hade bärgats så transporterade man det till Hangö i Finland och där undersöktes det av kommissionen då och den finska polisen. Idag, alltså 2022, så står visiret på Musköbasen här i Sverige i en specialkonstruerad byggnad. Det var det jag skulle berätta och visa om bogvisiret. Tack så mycket för att du har tittat. Glöm inte att lämna en kommentar och lämna också en tumme upp om du tyckte det här var en bra video. Så ses vi i nästa video. Ha det så gott. Hej då!